1129 för Matteet A röd och Matteet A gul. Sen 1128 för Matteet B och Matteet B silvux. Okej, förlåt. I en hiphopförening kostar det 250 kronor att vara medlem. För medlemmar är priset per konsert 150 kronor. Hassan är medlem i föreningen och går på 5 konserter. Genomsnittskostnaden per konsert kan beräknas med, som jag ska skriva här nu, 250. Okej, jag hoppas att det funkar nu. 250. Ja. Addera med 5. Multiplicera med 150. Dividera med 5. Beräkna genomsnittskostnaden. Ska vi beräkna utan miniräknare så. Ja. Ska vi ta 250. Addera med 5. 150 gånger 5 gånger 2 är 300, 600, 750. Det är där med 5. Då har vi 1000. Det är där med 5. Så har vi 200 i genomsnitt då. Ska vi kolla vad säger vår miniräknare? Ska vi visa skärmen. Då har vi... Jag gör så här, eller jag gör så här, 250, addera med 5, multiplicera med 150, det är 1000, som jag har skrivit det redan innan. Så 1000, dividera med 5, det blir 200, genomsnitt då. Ja.